Så, nu har det äntligen blivit dags att spela in femte avsnittet av Underbar himmel. Och vi ska åka och hälsa på Danny Saucedo. Först ska vi plocka upp han i hans studio. Och jag hoppas, och om vi har tur, så kanske vi blir insläppt och får se lite hur det ser ut där inne. Och får se lite hur han jobbar, det hade varit jäkligt kul. Men vi har lite bråttom, för vi ska ju också hinna med och se den här magiska solnedgången som man har pratat så mycket om. Den ska tydligen vara extra fin där, dit vi ska, på hans smultronställe. Nu åker vi. Täcke! Tjena! Hej! Hur är läget? Det är bra, själv. Är du här inne i krokarna? Jag tror att jag står utanför porten här. Ja, du är på portgängen? Ja. Nice. Vill du komma upp? Eller ska vi dra direkt? Kom gärna upp och kolla hur du har om det är okej. Okay. Absolut. En fet studio att få skåda, så jag kommer hem till dig. Ja, men schysst. Se snart då. Ja. Hej man. Läget? Nej, det är bra. Hur är du själv? Det är bra, det är lugnt. Kom in. Tack. Yeah. Vi får följa med. Hey. Är det här du sitter? Nej, jag sitter i Johan som jag skriver med just nu. Och det är ett enormt komplex. Det är säkert 50-60 studios här. Okay. Men du ska få se var jag sitter när vi åker ut på landet. Ja. Så här ska du se. Wow. Nice. Här är Johan. Tjena, tjena Johan. Här är din studio. Ja visst. Vi så ja, det spelar ingen roll för mig. Så idag har vi jobbat på en jävligt vibey, sexy track. Allt är live liksom. Det är skapat här inne med instrument. Så det är lite inte varje dag man hör sånt längre. Kan du stoppa in introt. Hör du vad vi har snickrat ihop? Ja. Så det är bara en rough. Så vi får se så skriver vi klart då. Bamsen där och sen skicka en ren ifrån vers 2 bara. När släpps den då? Jag menar, jag håller på att skrapa upp. Jag har inte släppt ett album på 5 år. Och nu ska det bli ett album? Ja, till hösten tycker jag. Jag har hur mycket material som helst. Och sen har jag gjort en resa genom liksom någon obskyr alternativ R&B hiphop. Och gjort massa superpopgrejer i Så mycket bättre. Och sen försöker jag liksom komma tillbaka till något organiskt sound nu, så jag vet inte. Blir det en mix eller blir det ett nytt? Jag vet inte. Antingen så blir det typ som en jävla mixtape med 20 låtar. Så här har ni grejer som jag har hållit på med och jag vet inte vad det är. Eller så försöker man så här, det här är ett sound och försöker renodla någonting.
Jag har handlat det mesta, tror jag. Fan vad kul. Ja. Vi kommer få en dunder kväll. Välkommen! Tack! Vildmarken! Så här tänkte jag att vi skulle sova. Jäklar! Är det så här varje kväll? Eller? Det är fan så här varje kväll. Det är helt otroligt. Och det är typ bättre väder här emellan än inne i stan i Stockholm. Det är fan alltid bra. Det är helt sjukt. Jag är så jävla lycklig på det här stället. Jag älskar det. Ja, det förstår jag. Kolla! Den har öppnat sig. I morse var en liten knopp. Mm. Alltså, du kommer precis. Välkommen! Så jävla fin. Visst? Ja. Har du gröna fingrar? Ja, men jag håller på att få. Jag har sått blommor. Det här har jag gjort. Jag och Anna, min tjej, vi har liksom sett till så att den här börjar hända. Planterat en massa lökar. De börjar komma upp här. Här ser du, här har de skjutit upp. Det här fanns också inte i förrgår. Så det är liksom precis nu under den här veckan som allt har bara... Sommar! Och det är så jävla fett. Jag är en sån stadskille som helt plötsligt landade... Tre små hus. Det här byggde jag. Ja. Och det är studion. Så det är modernt liksom. Och tanken är att jag ska göra ett nytt hus som är fortfarande så här old school fast i samma vitriol heter det. Den liksom så här, lite så här träfärgen. Så den känns natur och smälter in. Jag kan visa. Ja. Visa, här har jag studion också. Här är min studio. Aha. Jag köpte en ny matta som jag ska försöka dra upp på väggen. Så här sitter jag, fäller upp min dator och så jobbar jag. Det är skitmysigt och sen när man vill ut och sträcka på benen eller ta en kaffepaus. Får du bra inspiration att sitta här? Ja, absolut. Är det viktigt vilken plats man är på? Ja, för mig i alla fall. Alltså det är såklart att man kan skriva bra musik överallt men... Men ser det ut, har man det här, då blir det så här. Det blir nice. Du får bara du kommer in i känslan snabbt. Och också, jag tror någonting som är viktigt när man skriver musik är att man tillåter sig bara ha pauser. Och de pauserna, om du kommer ut ifrån en studio i en källare mitt i stan och det är bullrigt och stökigt. Och liksom du får en distraktion ifrån vad du sysslar med, men det kanske inte är det optimala... landningen. Jag nyper mig i armen varje dag här ute. Det är löjligt. Jag är så lycklig. Man fick en lite... Det var alltså direkt när man svängde av vägen så blev det ju wow. Ja, visst. Det är helt... Och jag känner så varje gång jag landar här. Har du sovit ute någon gång tidigare under bar himmel? Ja. Har du gjort det? Det har jag. Ja. Vart då någonstans? På Katarina kyrkogård. Och med på platsen en gång. Jag gjorde ett experiment för mig själv faktiskt. För jag blir bemött på ett speciellt sätt alltid av människor. Du märkte lite grann nu. Vi gjorde ett litet stopp i butiken och köpte lite... Ja, men lite efterrätt. Lite efterrätt. Och då märker du liksom hur folk är bemöter mig. Ja, exakt. Ja. Och jag ville bara känna på hur det skulle vara att... var kanske motsatsen till mig. Så jag kontaktade med en tjejkompis till mig som är sminkös. Så hon ändrade mitt utseende. Jag hade långt hår och hon ändrade min hud och tänderna. Och så var jag testade på att vara hemlös i 24 timmar. Så jag gav ifrån mig mobilen, nycklarna och plånbok till en polare som filmade mig. Och så gick jag runt med en GoPro. Det enda jag hade var en sovsäck och en ryggsäck med en flaska vatten. Och det bemötandet jag fick, pff, mannen. Alltså folk, alltså jag...
Folk behandlade mig som att jag var en rabies hund. Alltså. De föste iväg mig. Alltså. Jag gick förbi ett bageri. De började jävligt tidigt. Och det luktade så jävla gott. Och de höll på att kasta gårdagens bröd. Mm. Så jag var snälla, kan jag få bröd? Och det var bara, buff, bort! Alltså, som att jag var en kråka. Och jag bara, aj! Alltså verkligen, jag kände mig helt... Det var vidrigt. Ja. Apropå sova utomhus och underbar himmel så där. Men det här blir lite mer glamping. Det här är glamping deluxe, ja. Absolut. Så om man vill, om man verkligen måste baja så kan man gå upp in på toa. Ska vi slå upp läger? Ska vi slå upp lite läger? Ja, det tycker jag. Ja, du får se där det är mest tussigt gräs kanske, där det är mjukast. Du kan ju där. Du får bestämma. Men... Tada. Här? Ja, det blir väl perfekt. Här blir bra. Det blir ett litet glamping-avsnitt. Ett litet avsnitt för de som kanske aldrig har testat på att sova ute förut. Vad man ska tänka på och vad som är bra. Så har man möjlighet till en trädgård eller på balkongen. Eller nära hemmet så kan det vara ett fint ställe att ha sin första natt under bar himmel. Så blir man lite bekväm med utrustningen, med packningen. Man blir trygg under himlen och så kan man ta sig lite längre och längre ut sen med tiden. Kolla på det här. Det kommer bli magiskt. Vet du? Nej. Jag har ingen sovsäck. Jag glömde den i stan. Du vill dela sovsäck. Det är det jag försöker säga. Alltså, kickar undan sovsäcken och säger, jag har inte. Jag kanske drar en madrass och ett täcke. Ja, det är en äkta glämpning. Fan vad nice, jag känner mig som en riktig city slicker. Ja. Vad har du någonting som du kan... Ja, men jag drar ut en madrass bara. Ja. Lägger det här först. Ja, det här funkar väl? Ja. Så. Täcke. Ja, du har hittat. Kom nu. Det kan vara bra att alltid dubbelkolla vad man har med på dig. Det kan vara bra. Jag var bergis på att jag hade de grejerna här ute, men... Jag fick fälla ner ett jävla träd, men nu... Nu har vi det. Nu har vi det. Det här blir perfekt ikväll, ja. Precis. Steg nummer två. Just det. Banka ut en featherstick. Proffs. Ska vi försöka? Ja. Eller? Ja, så det brukar jag tända. Då kommer det komma en låga där. Och sen försöker man... Då tar du den här pinnen och lägger på fånga den. Och då brukar jag liksom fånga och lägga på det här. Och sen tar jag hela paketet och flyttar in det där. Okej, okay, cool. Du har den där, du har den. Du har den, du har den. Livet, nu kommer jag. Hä? Snyggt. Nu ska vi på med lite smått. Smått fnusk. Smått fnusk. Småfnasket. Jag hade inte kunnat göra det utan magnesium-Janne och super-Janne. Men det var din första gång med tändstål? Ja, det är det. Det var... Jag känner mig redan... Det var inget konstigt. Övermänsklig här. Ja. Oj, oj jävlar. Jävlar. Fan, surprise. Bra knä. Danny. Ja? Jag har fått lite frågor av följarna här som är intresserade. Säger de. Det här är mycket grejer. Jag ska välja ut lite grejer måste jag. Det är många riktigt bra frågor alltså. Okay. Det är det. Becka Alfredsson undrar, jag har fördomen om att du är citykille. Är du mycket utomhus och friluftslivar?
Inte så mycket som jag vill. Alltså jag är väl en sån här city-kille, absolut. Men jag är också en sån här stadsunge som vill ut. Och vill lära mig och är jätteintresserad av det. Och snabb på att lära. Ja, det vet du fan. Vi får se. Du lärde ju eld på eld direkt. det gjorde allt. Men jag hoppas på att lära mig andra knep. Men du har absolut en rätt i din fördom. Josef Engström undrar. Vad är det för värderingar i livet som du strävar efter för att må så bra som möjligt? Bra fråga, Josef. Var sann mot sig själv. Att vara ärlig. Att vara ärlig i så många stunder som möjligt. Hela tiden liksom. Och det är svårare än vad man tror. Eller jag finner att jag ibland så tummar jag mer på vad jag faktiskt tycker. Och känner. Jag var väldigt mycket en people pleaser. Länge. Och sen hade jag en jättedjup insikt och en vision som visades för mig, som förändrade mitt liv, och jag insåg att jag måste göra några val och att börja liksom säga nej till människor och att välja, alltså att ha en bättre diet, och med diet menar jag allt som jag konsumerar. Hur får jag fråga hur du fick den insikten? Jag var med en shaman och gjorde någonting som är olagligt i Sverige, men inte borde vara olagligt, utan det är en medicin och en ritual som har gjorts i tusentals år, som jag gjorde med den här shamanen, och jag fick uppleva mig själv. Jag fick träffa mig själv. Men det var inte ayahuasca? Samma psykoaktiva ämne i ayahuasca som heter dimetyltryptamin. Det är den viktigaste upplevelsen jag haft i mitt liv. Och det är ingen som kan ta det ifrån mig. Det var en sån där ett vägskäl. Det var ändrade riktning på mig i hela livet. Förändrade mig totalt. Vad fint. Ja. Det var jättestrålande. Ja. Olivolja. Ja, smör. Ja. Åh. Det luktar gott, va? Ja, det doftar så jävla grymt. Så, vad är nästa steg då? Svampen? I med svampen, ja. I det här? Ja, och så ska jag peppra lite också. Känner vi doften av svamp, lök, vitlök, den här Carl Johan svampsbuljongen och nymald peppar. Och så ska vi ha lite parmesan på det här. En Dannes svamprisotto. Det luktar så himla gott. Ja, visst gör det. Du får säga stopp här. Är det min? Ja. Peppar. Vatten här. Ja, nice. Turens allra bästa. Hur många gånger har du varit med i Mello? Jag har tävlat 4 gånger och programlett 1 gång. Du har varit med i gamet ett tag nu. Ja, det är helt sjukt alltså. När jag tänker efter, 15 år. 15 år och 5 gånger i Mello. Ja. 4 tävlingar. Mm. Hur var det nu senast? Skitroligt. Var det? Så jävla kul. Också för att man var så svältfödd på att få stå på scen. Men jag var, precis som jag sa innan då, liksom min resa är att komma på en idé och få den att hända. Hela den processen är liksom det roligaste.
för mig. Att ha ett embryo och sen se det bli någonting tillsammans med dina vänner som du har i branschen. Stylist, scenograf, koreografer, dansare, ljud, ljus och bara hur ska vi få det här att förverkligas och få jobba fram det här tillsammans. Jag tycker det är så jävla kul. Sen står man där och bara bränner av allt på 3 minuter. Det är en mindre payoff. Mm. En konsert, då står du där, du får känna in publiken och sen kör en till låt och sen kör du. Du kör ju 90 minuter eller mer. Sen jag var 14-15 och såg Jamiroquai göra det här, den här typen av teknik i sitt musik, i sin musikvideo till Virtual Insanity, så tänkte jag bara, det där måste jag göra någon gång. Men jag kan inte göra en video, för den är redan gjord. De har redan gjort det. Så det blir rip-off. Och gör jag det med publik så kommer publiken inte se någonting, för jag är i en låda. Och sen när det här dök upp, möjlighet att göra Mello live med utan publik, så jag bara, här har vi det. Här får jag göra ett sånt typ av nummer. Och så kom låten till, det är alltid en vision först. Mm. Av en upplevelse och sen kommer låten. Vad tror du, har vi en efterrätt eller? Nu har vi en efterrätt. Är den varm? Ja, den är... aluminiumburken är svinvarm. Okej. Okay. Tänk att jag bara äter Oj. Oj. Vem fan har aldrig kört? Ja, rapport från vildmarken. Det har varit kallt, hårt. Svårt att få till mat, men vi lyckades skramla ihop några riskorn till en risotto. Ja, det var tufft och kämpigt, men vi har i alla fall haft väldigt bra samtal. Och jag ser fram emot en grym nattsömn. Så, nu har det blivit dags att säga godnatt. Här har vi Dannes glampingsäng. Kolla här. Hur känns det? Ja, det känns ju lyxigt. Det känns som att vi har byggt en koja och sen glömde vi bara kojan liksom. Det ser jäkligt mysigt ut. Och här har vi elden som vi kan ligga och titta på. Jag vill tacka dig, Danny. Jag vill tacka dig, Jo. Det har varit en fantastisk kväll, ju. Ja. Tack för att du tog med mig. Ja, tack själv. Så gott, Danny. Så gott. Så gott allihopa. Ses imorgon. Då blir det lite qigong kanske. Ja. Så snart, det är bara om 6 timmar. Ja, vi har varit uppe lite sent. Så gott. Är du vaken, Danny? Här sover vi gott. Kort. Så gott, men lite så här avbrutet. Kommer ni om det? Ja. Absolut. Jag menar, det kändes som att jag kramade jorden. Jag var så här nära. Det kändes bra. Men det var lite oavbruten sömn. Eller avbruten sömn, vet jag. Var lite ovant? Det är nog det. Och skönlig spegelblank. Helt löjligt. Hur ser din morgonrutin ut nu då, Danny? Så nu... Jag tänkte gå och koka lite vatten. Så kaffet kan göras. Och sen så blir det 10 minuter, 15 minuter qigong. Det var skönt att sova ute. Så när jag inte vaknar så här en gång i timmen och bara, vad fan är det som händer? När man vänjer sig vid att så här, jag sover utomhus, då är det jävligt soft. Mm. Jag tänker mig när man kommer in i det, då så här, ja. Det var kråkor och det var änder och det var allt möjligt som... Wow! Ah!
Men vad fan? Högljudda fåglarna. Ja, det var otroligt. Det var typ det som höll mig lite så här, shit. Någonting att äta. Någonting att dricka. Någon specialkaffe. Du, jag gillar Nescafe. Om du får välja, då är det liksom... Alltså, jag gillar smaken. Ja. Det är helt sjukt. Det receptet här då, hur många skedar tar man? Två. Ganska så här, starkt. Gillar du med mjölk i? En liten skvätt. Ja, ja, bra. Jag kan unna mig en liten skvätt agavesirap också. Oj. Chilling. Så. Varsågod Jonas. Tack så mycket. Ja, det här är ju gott alltså. Är du på att bara stå och samla lite chi? Ja. Så nu ska vi göra Dennis morgonrutin. Vi har fått superkaffet. Superkaffet står där och väntar på oss. Och vi har hittat stället här med solstrålarna. Så börjar vi med att kicka igång kroppen. Så in från insidan. Och så baksidan. Fötterna. Och sen upp på knäna. Så, och sen tillbaka in. Och så slår du så här. Och samma sak på andra sidan. Och tanken är att man följer kroppens meridianer som går så här. Du klämmer igång skallen lite. Du hade gjort sig igång förut va? Så du vet. Jag måste försöka. Hitta din mapo. Så kan jag bara försöka ställa mig i krama trädets position. Så. Jag tycker det är så skönt att efter att jag har stått så där en stund, såklart musklerna börjar liksom parera. Men det är också typ att försöka slappna av i spänningen. Och det skapar någonting. Det liksom skapar någon slags... Det blir som en charge nästan. Typ av... Och sen känner jag mig så här, pepp, kom igång. Nu börjar äventyret lida mot ett slut. Alltså det här har varit svinkul. Jättemysigt. Kul att du ville göra det med mig. Kul att du ville följa med. Jag blev så glad att du var taggad på att hänga på. Jag är ännu mer taggad att liksom fortsätta och hänga på dig ute i riktiga vildmarken. Och inte bara campa i min trädgård. Men det här är en bra start för de som ska testa på första gången. Just det. Att köra ute på gräsmattan. Ja, men det är en soft, känna på lite. En soft start. Så vi ses. Ja, det gör vi. Ha det bra. Tja bra. Hej då, Dani. Jag valde det som... Det var femte avsnittet inspelat med Dani Saucedo. Och vi fick följa med han till hans fantastiskt mysiga landställe. Och vi fick ta en titt i studion och se när han jobbade lite in action och lyssna på hans nya projekt. Nu har han stuckit iväg. Han skulle vara med väldigt tidigt i radion. Så det blev en sen kväll för oss och en tidig morgon. Och då kände jag verkligen att hans morgonrutin med ett qigongpass, det var en jättefin start på dagen. Jag kände mig verkligen fylld av energi på ett mjukt och skönt sätt. Tack för att ni har tittat hela vägen hit.
Om ni tycker om det här avsnittet så gilla det gärna. Skriv gärna en kommentar. Berätta om era äventyr om ni har några planerade här i sommar. Prenumerera jättegärna på kanalen om ni vill det. Så ses vi snart igen. Nya äventyr. Ha det så bra.